Här har vi en härligt grön Saab Sport med en strålkastare på taket. Kan man tänka, det här ser ut som en rallybil. Och det är ju precis vad det är. Vad är det som händer här i Uppsala? Jo, det är ju så att man kör finalen i riksmästerskapet i historiska rallybilar. Och det är ju någonting då som har pågått i väldigt många år egentligen. Man började med historiska rallybilar 1986 redan i Sverige. Och den första veterankuppen för rallybilar kördes 87. Så det här är ingenting nytt. Däremot är gamla, utan tävlingsformen och bilarna är gamla. Och man kör dem alltså i det skick som de var på den tiden när bilarna var nya. Och det är det som är vitsen med historisk rally, att bilarna ska vara gamla. Och då ska de vara trimmade på samma sätt som de var utrustade i stort sett på samma, förutom säkerhetsutrustningen. Som, okay, så den är uppdaterad som i alla fall. Är uppdaterad naturligtvis, ja. Men då om vi tänker här, en Saab, jag vet inte om det är en V4 eller en tvåtaktare, men... Nej, det här har du en Saab Sport och det är det ju en tvåtaktare, va? Ja, förlåt, jag är inte helt hemma på, jag har ju inte kommit, jag har haft Saabar fast inte där. Ja. Så då är det en tvåtaktare, men för jag med, det är ju, det finns ju inga billiga klassiska bilar längre, det är ganska mycket pengar, speciellt om det är en rallyutrustad bil. Ja, det är det naturligtvis, det är ju en investering, men det som är det intressanta tycker jag, det är ju att många förare som kör det här, de vill också hålla igång de här gamla bilarna. Och då renoverar de dem och gör dem snygga och fina. Ja, jättekul. Nu är alla, hela gänget, apropå Saaban, nu ska vi räkna in 5-6 stycken där borta som är på väg in. Ja. Nu är det precis mitt på dagen. Hur många specialsträckor har man hunnit med? Ja, man har kört 2 specialsträckor redan från i morse. Man startar klockan 9. Och sen har man då en timme serviceuppehåll här och sen så kör man 4 specialsträckor till och är i mål klockan 3 ungefär. Jättekul. Jag måste nästan springa över där nu när de rullar in, känner jag. Gör det, tycker jag. Tack. En hundkoja och en lång rad med Saabar. Vad är det som händer i Uppsala, tror ni? Jo, historiskt rally minsann. Nu ska ni få höra på härligt oljeblandad bensinmotorljud. Jag bara fortsätter. Hej, jag gör ett program som heter Biltokig. Då har du kommit rätt. Ja, jag vet. Alltså bara annars när man säger, hur många har vi nu? 1, 2, 3, 4. 4 stycken Saabar på... Tyvärr har vi 2 står kvar i skogen. Ja, en för motorhaveri och en för tändningsproblem. Så att, Om man inte använder bilarna så... Ja, det... Nej, det är shit happens. Ja. Men ni får presentera. Kör ni tillsammans i den här eller? Ja, ska vi göra en kort historia. Ola här, han har haft en chaufför Zeta. Det är Olas bil. Och sen har han haft en chaufför och han vill inte hålla på längre. Eller han älskar rally, men han vill åka till Spanien. Han har åkt på semester. Han är i Spanien. Okay. Och då frågade Ola mig och jag hörde på Ola att han var lite besviken. Han ville åka finalen i Uppsala. Och då så sa jag, jag kan köra, sa jag. Ja, vill du det? Ja, så det kan vi göra, så. Och på den vägen är det. Så jag fick hem bilen förra veckan. Men då måste jag ju rota lite. Så Ola, du kartläser i din egen bil alltså? Ja. Det är lite ovanligt att man är så, att man är den, att det är kartläsaren som nu är den drivande. Det är lite ovanligt. Men det så, känns skönt. Det är så jävla kul. Så det... Okej, men vad är din historiebakgrund? Jag pratade ju med Jonsson här fram. Han har ju kört på 70-talet också. Var du igång redan då också? Ja, eller? Kanske inte 70, men från 80 har jag åkt med i högerstolen i olika konstellationer. Åkt lite med Johan tidigare när han körde Nissan Sun och sen med en av våra servicekillar som heter Dan Andersson som har kört och med Bosse Eriksson som körde den här bilen förut. Och så att, ja, men jag har suttit i högstolen hela tiden. Men då måste jag ju fråga dig, vad har du kört? Du är ju då kanske inte så att du var med på 70-talet direkt. Nej, jag är född 1973. Så det, nej, men jag har åkt lite tävlingar sedan jag var 20 år. Med lite lite SM har jag åkt på slut. Och sen har jag hållit upp i 10 år. Jag bröt rallyt totalt bara. Och sen så var det en liten sits här. Då hoppade jag in. Men det går väldigt bra. Ja, men hur är det då med hästkraftsantalet? Jag var uppe på Svenska rallyt där i Umeå nu i vintras. Ja. Och jag får ju erkänna, jag går ju inte igång på de här monstren, fyrhjulsdrivna och sådär. Jag hängde ju bara bland de klassiska bilarna liksom. Men vad känner du om du har kört bilar med lite mer kusar än just den här?
Är det lika kul? Hur är det jämfört? Ja, men allt som brummar är ju kul. Det är ju så. Och de här går väldigt bra. Jag har varit faktiskt impad. Jag har provat lite hemma på asfaltsvägen och sen så hänger vi med. Vi ligger tvåa i klassen och hänger med väldigt bra. Och jag är faktiskt impad på sånt här gammalt att det går så bra att åka så fort ändå. När man har åkt ganska nytt förut. Så det är inte så. Det är, visst är skillnad, men det, köregenskaperna är ungefär detsamma. Men då apropå köregenskaper, du har ju då haft den här ett tag. Men då är det ju framhjulsdrivet då. Hur är det? Jag tänker att ja, det låter härligt. Nu måste ni ge er av. Men hur är det? Det är lätt kört. Det är bara att styra in. Gasa och styra in. Hålla i, kan man köra framhjulsdrivet och bakhjulsdrivet och fyrhjulsdrivet? Hålla i fullt och gasa och styra in. Ja. Hålla i fullt och gasa och styra in. Ja, nu ska ni åka. Bobbo heter jag. Jag gör ett tv-program som heter Biltoki. Alltså då när man ser en luftkyld svansmotorbil bland alla Saabar blir man ju lite glad. Hur kommer det sig att du landar i den här? Ja, det är 2008 så fick jag tag i den här. Vi hade bara haft Saab förut. Och då fick man inte plats i Midnattssolsrallyt. Nej, då tänkte jag då måste man kanske skaffa någon som man får vara med igen. Tänkte det var så mycket framhjulsdrivet röda bilar där borta. Det stod Saab på dem, jag vet inte riktigt. Ja, men vi har Saab-tanken här också så vi är lite smittade. Ja, det var bra det. Ja. Du, Bob heter jag, gör ett program som heter Biltoki. Ja, ja, okay. Hur länge har du kört Amazon Historisk Rally? För 40 år sedan och sen så började vi om nu. Ja. Ja, så det var ett uppehåll på 40 år. Du ser ju inte ut som du var med och körde för 40 år sedan. Men ser inte jag ut att vara 40? Nej, ja. Nej, det är nytt. Men jag åkte kartläsare fan 20 år sedan. Ja, kul. Hur har det gått för er idag då? Nej, vi har som målsättning att ta oss runt och hittills har det gått bra. Så det ser bra ut tycker jag. Och hur är den bestyckad? Det var väldigt fin röd färg på den här Amazonen. Är det, kör din B18 eller? Ja, det är B18 med dubbla SU bara. Ja. Så det är inget märkvärdigt. Men är den lätt att hålla igång då? Hålla den här igång? Ja. Ja, det är inga problem. Jag har 7 stycken still hemma så det är lugnt. Och vad heter ni för något? Anders Eriksson. Och Linda Norman. Och grattis Ulla Pesell, lycka till på resten. Okay, ja, tack så mycket. Tack. Jag tänkte säga British Racing grön Amazon, men det kanske inte är riktigt det. Någon original Volvo, någon kod, var mörkgrön. Ja. Men väldigt stilig bil, men utav klistermärken att döma så har ni varit med på några stycken. Ja, har inte jag ägt den hela tiden. Det är 3-4 ägare före mig också. Men den har varit med om mycket. Ja, det har varit. Men hur länge har du kört då? Hur länge jag har kört? Ja. Vi åkte första tävlingen 1967 här i Uppsala. Så det här är 55 år nu och nu är det sista också. Så. Ja. Men har du kört Volvo hela tiden eller? Nej, Saab. Saab, BMW och Porsche och Volvo. Men då, apropå det då, men nu med historiskt rally, är det lika roligt nu som det var 67? Det är roligt för alla, träffa alla gamla gubbar och så, det är det som är roligt. Köra har väl avtagit lite. Men idag var det fina vägar, det är jätteroligt. Ja, men lycka till resten av tävlingen. Jag måste ju säga att det är ganska stöddigt att köra Mustang i historisk rally. Det är ju lördag, då åker man raggarin. Det är sen gammal. Men du, hur står det? Hur är det att köra, vad är det, 64,5 till 66 ser jag ju. Men... Ja, klassen är upp till 65. 60-65 då och så över 1600 kubik. Så jag åker ju med Amazoner och PR och det. Ja. Det är alltid spännande. Jag förstår. Men Anna, vad är det, 289? 289 och så fyrväxlad låda och det är mycket inklassade saker. Så att det är en bra bil för perioden. Ja. Men jag har förstått att när man ska köra fort i rally då ska man försöka sladda så lite som möjligt. Men hur fan går det till med den här setupen? Nej, det går inte, men det går ändå ganska bra. Han sitter fast rätt bra i sidled faktiskt. Okay. Så att det är mycket bättre än man kan ana. Okay. Så vi har jävligt roligt. Ja, men det förstår jag. Vad heter du? Stefan Bernhardsson. Och kartis där borta? Tony Karlsson.
på nu. Men hörni, lycka till efter det här. Mustang 66 var min första riktiga bil, så att jag känner ju särskilt för den här, måste jag säga. Så. Det är många tummar upp i skogen kanske. Ja, det förstår jag. Lycka till! Hallå där! Hallå, hej! Jag träffade din brorsa där nere. Han stod och väntade på att du skulle komma in så han kan få serva. Hur har sträckorna gått? Det har gått jättebra. Hur lång specialsträcka var det? Den här var väl dryga milen. Och 8,5 tror jag första var. Okej. Okay. Då hinner man bli lite varm. Ja. Men du, det här är ju en... Alla som överhuvudtaget gillar bilar gillar ju Saab. Det påstår jag om och om igen. Folk brukar tråka mig lite för det. Men berätta, vad är det för något du kör? Ja, det är en äkta Saab Sport från 63 då. Så då är det tvåtaktare? Ja, det är tvåtaktare. Ja. Och kanske 48 hästar typ? Ja, någonting sånt ja. Ja. Men hur är det att köra en så? Alltså när man, annars när man pratar motorsport, då är det sådana här hästkraftsrally. Ja. Ja, men det går undan ganska bra ändå. Ja då, det gör det. Du drar efter andan ibland i de här också. Det, snitsen med de här tycker jag är det att behålla farten. Alltså du får köra minimalt med sladd och köra så rakt som möjligt. Lite tråkigt kanske, men ja. Men hur länge har du hållit på med historisk rally? Det här har vi hållit på med sen vi hyrde en bil 16. Först körde vi rally på riktigt på 70-talet. Samma kartis. Sen hade vi ett okej. Ja. Så du har hängt med du också? Absolut, vi hade ett uppehåll på 38 år. Ja, men vad kul! Ja. Sen hyrde vi en bil 16 till Midnattsrallyt. Ja. Och de minnena skulle vi leva på, trodde vi. Ja. Men sen blev det en ny 18 köpte jag den här. Och så åkte vi 19 och så var det ju två uppehåll vet du, för pandemin. Och så åkte vi i år också. Ja. Och vi har tagit oss i mål alla tre gångerna på mina så, alltså det är lite utöver det vanliga. Men du måste presentera er också. K. Jonsson och H. Veiksar. Ja. Vad heter ni i förnamn? Kenneth Jonsson heter jag. Och jag heter Hillar Veiksar. Vad kul. Men nu, grattis, hoppas att resten av tävlingen går bra också. Ja, det tror jag nog. Det gör det. Ja. Så att ni köpte den här då för att fortsätta fylla på den härliga minnesbanken sådär. Köpte ni, alltså var den färdig rallybil då? Ja, inte Appendix K färdig som ju alla bilar är här idag. Utan det var väl mera grupp H. Så vi fick ju uppdatera lite grann då. Nya stolar och bälten och besikta in den i Appendix K helt enkelt. Men du och också teamet, jag kommer ju bort till er sen, men du har alltså brorsan som skruvar. Hur många måste man vara för att få ihop det på när man kör historiskt? Liksom? Ja, det är två meckar kör jag med och det räcker. Ja. Det räcker. Ja, kul. Ja, men tack så jättemycket och lycka till. Ja, tack ska du ha. Tack. Ja, men då måste jag ändå fråga, är det riktigt rättvist så där att de är ute och sprätter i skogen och sen så ska ni få ta hand om det när de kommer tillbaka? Ja, det är ju så att jag brukar sprätta också ibland. Jaha, okej. Ja, och då får han hjälpa till att serva mig så att det jämnar ut sig. Ja, kör precis. Du också Saab? Nej, jag körde Saab på 80-talet, men nu köpte jag en Golf, en Grupp E, för några år sedan då. Det är ju otrimmad i klassen då, så att det blir ju en billig bil att åka med. Men han är inte riktigt hel. Nej. Det händer grejer bra. Men hur är det nu då? Saab, jag vurmar ju för Saab. Jag köpte en 900 som vinterbil. Den höll bara i två veckor innan det blev vakuumlåsning på motorn och så dog den. Men alltså, jag har inte lyckats ta mig till V4 och tvåtaktare än. Hur är de att köra? Alltså, jag tänker att det här är någon sorts evighetsmaskin. Ja, min första vanliga bil var ju Saab V4, så det, för mig är det ju framhjulsdrift som gäller. Och det här, och brorsan som kör den här nu, han körde ju special med V4 på 70-talet. Det här är ju ungefär samma bil fast motorsvagare som inte går så fort. Men det var som brorsan säger att det är lagom för en pensionär att köra en sån här bil som inte är mer hästkrafter. Man kommer inte upp i så höga hastigheter. Nej. Men det är lika kul i alla fall låter. Ja. Och det är väldigt, det är lite skärmigt att åka, man sitter nästan som man kramar om varandra de här bilarna. De är ju små, gemytliga. Är ni från Uppsala ni heller? Vi kommer från Eskilstuna. Så att vi är med, Tommy och Kenneth, eller Hans och bröder och jag är med och skruvar åt dem. Men jag håller på med rally 74. Skruvat och åkt lite grann och nu håller jag på med besiktning på rallybilarna. Så jag var
Svenska Rally och jobbar där och lite så på besiktning. Ja, men då var du uppe i Umeå nu. Ja. Du sa att det var en evighetsmaskin. Han åkte Minas hos Rally med den här bilen. Ja. Och på sträcka 5 så gick en kolv sönder. Så att Kenneth och Hans tog beslut att vi skulle renovera motorn då. Så att vi lyfte ju motorn på kvällen och så körde de upp till Karlstad och stoppade in ny kolv och så lyfte vi in på natten och sen på morgonen startade vi in 5:30. Ja, men det är så det ska vara. Men sov det inte blund. Nej, men det är fantastisk bil. Ja, ja, kul, men jag hoppas att det går bra för er. Så hoppas jag att ni får så lite som möjligt att göra här i depån. Ja, ja det är, vi trivs när det är lugnt och stilla här. Lycka till. Ja, tack. Man här, vi har ju backvarnare på den här. Är det kycklingen där? Ja.